Vi är duktiga på att sända grejer. Hej, jag är från Medialab, Sverige. Och jag ska göra en intervju här om migration. Kan du presentera dig? Hej, jag heter Elias. Jag ska svara på frågor. Och det är jag som ställer frågorna. Yes. Vad tycker du om migrationen i Sverige? Jag tycker det är bra alltså, att ha migration. Alltså. Mm. Tycker du att det är ett stort liksom, problem att det kommer mängder och sådär? Eller? Nej, men det vet jag inte. Okej. Tycker du att det att om man kommer hit till Sverige som migrant, att man kommer ut i samhället och man lär känna och folk och får ut ett socialt nätverk och sådär. Är det svårt eller lätt eller att lära känna? Det är inte så svårt, det är bara att våga prata och snacka med. Mm. Ja, men vad bra. Yes. Mm, tack. Hej Julia. Hej. Var ska du någonstans? Jag går på Anders Torpskolan. Ja. Härligt. Vad tycker du om migration? Jag tycker att det är jätteviktigt. Så här, vilken del har du sett mest av sig? Men det man ser är ju alltså, flyktingar från liksom, krisländer som kommer hit. Vilket jag tycker är jätteviktigt att vi ska hjälpa och ta hand om. Tycker du att vi har möjligheten att hjälpa folk? Ja, det tycker jag verkligen. Men jag tycker inte vi hjälper så mycket som vi kan. Vi skulle kunna hjälpa jättemycket. Men vi är lite snåla och väldigt pengarberoende i det här landet. Har du med någon brist för någon som har? Ja, men verkligen. Alltså, de bor ju inte alls på... Alltså, de skulle kunna få det så mycket bättre om folk började hjälpa till. Jag tycker att det är synd att de ska behöva tigga. Och jag tycker att det är synd att de inte... De som är till exempel är läkare och sånt, inte får jobba med dem. Det är de utbildade i det här landet. Och det här är? Chanel. Ja, Jean. Vad tycker du om migration? Jag tycker att det är bra att lära sig känna nya människor. Vi börjar med namn kanske? Saga. Hur gammal är du? Jag är 19 år. Mm. Vad tycker du om migration? Oj, alltså hur syftar du på? Ja, men om det är bra eller dåligt. Ja, men det är bra. Om de behöver komma till ett annat land. Nej. Av en anledning. Tycker du att vi hjälper dem på bästa sätt? Eller att vi kan göra mer? Eller att vi hjälper dem tillräckligt? Ja, alltså de får ju på en sån här jobb. Så jag vet inte. Ja, tack så mycket. Hopefully, we'll see you again.